Nu har bjudit in ytterligare en författare och regissör, eh, Nakeisha. Nakeisha som också heter också Andersson i efternamn. Men Du har skrivit en bok med en dramatisk titel. -"Jag önskar att jag aldrig hade blivit född." Ja. Det måste man nästan börja där. Ja, det var väl lite så som eh, titeln kom, faktiskt i nästan slutet av boken. Eh, och när jag insåg att det var inte på grund av min bakgrund eller någonting. Det var mer på grund någonting. av att jag hamnade i en punkt att jag hade uppnått alla mina mål. Och började tänka att så här, jag, jag uppnått allting. Vad jag gör nu? Och då började jag nu? Liksom då hamnade jag väl i en process att jag hade återupplevt allt det här i mitt liv plus att jag hade insett att wow, min karriär har gått så himla bra. Men nu vad ska jag göra nu? Och Det var lite där som titeln kom, och sen så arbetade jag såklart igenom mm. hela den processen. också med titeln. För du, man får först fråga, Hur gammal är du? 26 år. Ja, och Du har hunnit med så otroligt mycket. Så Jag förstår att du kan känna inte den här dramatiska titeln, men också att du har gjort väldigt mycket Exakt. och vad det gör med dig. Om vi backar lite tillbaka... så... Eh, har du till och med blivit kallad för underbarn. Ja. Jag vet att När du var 16 så fångades du upp av skibolaget Sony. Och egentligen började det på lite torg. Är inte det startpunkten? Exakt. Det skulle jag också nog vilja säga. Ja. Ska du berätta? Ska Vi har en bild. på det. Vad var det som hände där? Ja, det var väl första gången... Lite som när man har stått en hel dag på en fotbollsplan och missat målet flertal gånger och känner att- nej, nu, nu, nu struntar jag i det här. Men så sista försöket så sköt jag in i mål. Och, och vad betyder det i det här fallet? och Det var den här känslan på att jag klarade det. Och vad det var du gjorde du? Du får berätta för dem som inte vet vad en flashmob Det flash som hände var att jag förstod lite att- det var, handlade inte om själva flashmobben- det handlade om att jag- såg att jag kunde fånga allt det här på film och jag kunde skapa hela situationen till ett minne. Vilket var filmen då, som är på Youtube. Eh... Och Youtube var ju då väldigt nytt, exakt, exakt. och du la ut den här filmen där. Ja, jag la ut den och så fick den eh, extremt många visningar ja. på en väldigt, väldigt kort tid. Mm. Och det här förstod ju de som såg det, inte minst de som formade upp dig sen. Att du var en begåvning, att du kunde göra det här kreativa arbetet. Eh, och sen så bara rullade det på. Ja, i karriären ja. ja. i karriären om vi börjar med den. För utåt sett så såg det ju ut som du lyckades med alla de här målen. Mm. Vad hände efter, efter det här? Ja, alltså, det var inte riktigt efter vad som hände, det var väl mest vad som pågick inom mig. Att eh, Man var väldigt deprimerad hela tiden. Man fick liksom ingen, inte chans att eh, tänka efter bara med hur känner jag som människa. Mm. För att film är ändå mitt jobb. Även om det är en passion så är det ändå ett jobb jag utför när jag lägger ner mina timmar och tid till att faktiskt vara kreativ för någon annan. Eh, och det som var, var väl att det blev jättemycket jobb utan att jag i den åldern riktigt förstod eller kunde hantera känslor som en, en äldre version av mig kan. Mm. Eh, och eh, Det var väl lite så, liksom. Att det, det var lite annorlunda, det var lite känslor involverade. Lite känslor, ganska mycket <laughs> känslor. Eller hur? Ja, lite. För om man tänker att det är nästan som att... du ut på är du 16-17 år, men inuti har du upplevt så mycket svåra saker i ditt liv som kanske har gjort att du blir en äldre själ. På något sätt. En av de helt avgörande och svåra sakerna i ditt liv är ju att en person som stod dig väldigt nära, nämligen din moster, exact. blev mördad. Ja, det var den person som du verkligen älskade väldigt mycket. Med, vad förstår jag. Precis. Mm då var du? hur gammal var du då? Jag var nio år då när det skedde. Så det var väl eh, det var väl en omvändning. Jag tror lite mer det var en omvändning när jag skrev boken när man eh, insåg vad som hände faktiskt mm. när jag är äldre då att här sitter jag eller då satt jag och inte vill leva och sen så har någon annan tagit någon annans liv som vill leva. Mm. Och Jag kände väl att det fanns en orättvisa i det också i mina äldre dagar. att jag liksom ville på något sätt byta plats eftersom jag kände ju inte att mitt liv hade någon mening. Mm. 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 Vad, vad, vad ligger i det, att du kände så? Nej, men Jag tror att det har en kombination mellan att hon gick bort och att... Eh, men mycket saker i min barndom som bara gick fel. Mm. Och utan att, Jag kan inte skylla på någon, men utan att jag kunde röra Och eh, det, och folk runt omkring som inte riktigt ville allt väl. Mm. Eh, och jag tror att Det var väl lite det som fick mig att eh, känna så. För du, det, man, när man läser boken så är det också du att du är utsatt och ensam får man en känsla, med, all, får en känsla med, med allt som du har upplevt. Och ingen riktigt att prata med. Ja, alltså... Jag känner mig inte lika ensam längre. Nej. Men man är ju ensam när man går och lägger sig i sängen mm. och sluter sina ögon. Så är man ju det. Men när man är nio och... år och är med om en sån våldsam upplevelse? Ja, då kan man nästan inte sova. Nej, <laughs> Nej men jag känner väl att boken i sig... Jag vill mm. att de som läser den ska känna att en trygghet till den. Att man man kan, även om inte har massor med vänner, att det är faktiskt en själv mm. som betyder mest för en själv. Och Det är en själv som gör valet till att fortsätta leva. Och man behöver inte ha pengar eller framgång. Du kan sitta, och kolla, sitta på stranden och kolla på en solgång. Och Det är lika vackert och det är samma känsla, mm. tro mig. Mm. Ähm, och det ja. syns inte alltid utanpå. Nej, exakt. Nej. För om man tar den utan på personen, dels hade du en också parallellt med den här enorm drivkraft. Mm. Du satt och tittade på när du var nio år, en såpa eller en film, va? Ja, en ja. tv-serie. En tv-serie var det. Vi har den här. Vi ska, vad som hände med dig där? Ja, här tittade du på för häxad Och blev verkligen förhäxad. Alltså. <laughs> det var som att du gick in och nästan i en annan värld. Ja, det var faktiskt... Eh, jag satt där när jag var nio år och kände att äh, nu är det kört. Så mm. kände jag, Malou, att Malou. Eh, men sen när jag tittade på den här lilla plåtburken så eh, blev jag, jag blev nog alldeles för nyfiken. för att Jag började skratta under den scenen. och så blev jag så, här, men vad är det här? Är det riktiga mm. människor? Eller vad... Är det, vad är det för någonting? Finns det superkrafter? Och Då så började jag väl bli tillräckligt nyfiken för att känna att om, om den här plåtburken kan göra så för mig, då vill jag kunna göra det för någon annan som sitter här, nio år, och inte känner något hopp om livet alls. Mm. Och, så, och så börjar den här kreativiteten växa mm. i dig. Det är ju lite speciella förebilder som du väljer när du reser där gammal. Förebilder Vi har valt ut dem. Var, <laughs> som hade en, någonting. Vi ska lägga ut dem. Berätta. Donald Trump blir man ju mest nyfiken på. Vad du såg i de här personerna? Alltså Det handlar inte riktigt om personer, Det handlade väl mest om tillfället, Om vad som var omtalat mm. då. och eh, vad som syntes i median. Och Det var ju då alla de här tre. Och Jag började läsa om vad de hade åstadkommit bara med ren vilja. Eh, som jag skrev i boken: Att Drew Bermor hade stora missbruk. och De andra två också har liksom bara haft ett tid i livet där de bara, nu kör jag. Jag ska bli USAs president, eller jag ska bli en av världens största skådespelare. Eh, och jag tror att lite där blev väl att, så här, att jag försökte söka vad de gjort. Liksom. Mm. Vad hade de gjort då? Vad, vad kände du att det var här? Ja, det kände väl lite att det var någon typ av vilja, att de har gjort ett val. Mm. För många av dem har ju haft stora motgångar och alla har ju olika åsikter. Och Det är ingen som är förebild till mig, men det de har gjort och åstadkommit är snarare en förebild att de har tagit sig mm. igenom extremt mycket saker för att åstadkomma det de har velat. Mm. Du, har jobbat, du har ju också gjort det. Du fick ju den här på något sätt, superkraften och <laughs> jobbade. Du bor numera i Los Angeles och har jobbat med de flesta stora artister. <laughs> kan du nämna några? bara? Eh, jag har jobbat och jobbar faktiskt ja. med eh, Drakes pappa, eh, som vi har precis har filmat klart en video till. Eh, och sen så har jag ju skrivit min bok! Ja, det har jag gjort. <laughs> eh, och så har jag fantastiska människor runt omkring mig som eh, har stöttat mig kreativt, eh, personligt och verkligen funnits till när de har vetat att jag har mått riktigt dåligt. Mm. Verkligen hjälpt mig. Eh, och jag är sjukt. Jag är sjukt tacksam över det. faktiskt. För, för det, du har varit här förut. hos mig. Ja. Och sen När man läser boken förstår man att strax innan det det var inte så långt innan, så, så ville du inte leva längre. Nej. Du, du var så nära att ta ditt liv. Exakt. Mm. Och det där skriver du om. och Du skriver, ju som jag uppfattar det, som att det är viktigt att välja livet. För det var det var du ändå ja. gjorde. Ja. Vad var det för känsla när du valde ändå livet? Det var faktiskt när min bästa vän Maggie tog mig till KBT-gruppen. och De hjälpte mig att kunna se situationerna mer med min hjärna än snarare med känslor och förstå att det är inte världens undergång. Det här. Det är, det är okej okay att må dåligt och det är okej okay att känna sig ledsen, eller upprörd- men det är också okej okay att vara glad. Det är också okej okay att leva och kunna faktiskt slappna av och njuta av livet. Mm. Och alla saker måste man inte göra. Det finns många måste och borde, men vad vill jag göra? Och det var lite där som jag lärde mig att omprogrammera mig själv till att inte bara jobba, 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 utan att faktiskt luta mig tillbaka och inte bara se det jag hade förlorat, utan se folk. Det behöver inte vara folk som jag känner, utan saker på gatan, folk som gör fina gester åt andra människor som de inte ens känner. Och det var väl lite det som jag lärde mig att se tydligare eh, som jag hoppas att eh, andra också lär sig mm. mm. av ja, för Det är det du skriver om väldigt mm. bra. Att Du fick liksom verktyg. På något sätt. Exakt. Och det låter som att du använder viljan där också. Man kan ju titta åt olika håll. Exakt. Men du väljer verkligen... att se de här sakerna som du beskrev. Ja, och jag, jag tror att det är viktigt, och speciellt när man är en sån ung ålder. Att jag är tacksam att jag har blivit äldre för att jag vet att när man är ung, man, man liksom oh, det är så mycket som händer. Men för varje dag växer man och man träffar nya människor. Man, man är med om nya saker och man lär sig väldigt mycket. Jag tror att det är viktigt att kunna verkligen ta in situationer, inte allt för på stort allvar. Och bara försöka se vad det är. Mm. Och sen kunna bearbeta lösningar därefter. Mm. Så, så hur mår du idag då? Både gått igenom den här KBT-behandlingen. Mm. Eh, för att hitta de här verktygen. Och sen är, har du skrivit som ju ofta också är ett sätt att se sig själv. Va, hur skulle du, vad befinner du dig idag då? Alltså, jag mår så otroligt bra av att kunna ha tagit igenom mig igenom boken och sitta här hos dig och kunna förhoppningsvis hjälpa andra. Mm. Så att Det värmer mig väldigt mycket. Vad skulle du säga är det viktigaste budskapet till dem som ser dig nu och, kanske sitter och det är viktigt att mår att dåligt? Se, det är viktigt att se saker med hjärnan, inte känslorna och försöka förstå att det finns bättre. Vi går igenom helvetet. I livet, vissa av oss. Men det finns en utväg också. Det mm. finns, eh, Och det verklighet. kanske redan finns runt omkring fast man inte har sett det. Riktigt. Exakt. Och inte se det man bara har förlorat utan faktiskt se det man kan vinna också. Mm. Mm. Vad härligt det låter. Lycka till med boken. <laughs> Jag hoppas verkligen att ja, det här budskapet som är så viktigt att eh, många kan fånga upp det. Tack så jättemycket. Tack. Och nu reser du ut Ja, nu till ska LA. jag till Ghana. Till Ghana språk just det. Väljer en är alltid bra Ja just bra att det. Göra. Det kommer också må bra. <laughs> Tack för att du kom.